kunde koppla av så bra vid TV:n förut. Men nu för tiden får man inte lugn i en minut. Det kommer mera hela tiden som man bara måste se. Det kommer mera slag och slag som man vill gärna vara med. Det kommer mera, mycket mera, spraka till i din antenn. Det kommer mera i ett kör och det blir mycket mera sen. Till slut så sitter du bland spillrorna en gång som varit hem och bara önskar att det snart måtte vara lördagskväll igen. Det kommer mera, fiskat av och aktiverat dig ikväll. Det kommer mera, mycket mera, som är helt sensationell. Det kommer mera, tyck och tryck, ja nu så får du ligga i. Det kommer mera, du som filmerna och filmerna ska bli. Här är allting man kan önska av en mysig lördagskväll. Det är du själv som gör programmet, så kom inte här och knä. Tore Storman! Så där låter alltså texten till den melodi som Mikael B. Tretow har gjort. Hej, god kväll, mycket välkomna. Ni i studion, alla ni där hemma vid tv-apparaterna. Det blir mer Tore Skogman, han dyker upp i alla möjliga sammanhang ikväll. Ja, och trots den här manliga inledningen då så blir det massor av tjejer här ikväll. Det är... Även män som är kvinnor, ja. Ja, just det. Ja, nej, som är utklädda till kvinnor. Inte och inga hermafroditer på nej, gång. Nej, och Cayenne och Anneli Rudé. Och nu går jag. Gör det. Ja. Ta reda på någon tjej i publiken, ja. Till exempel. Jag talar då om att Tore Skogman alltså kommer tillbaka. Det kommer mycket mera Skogman i det här programmet. Han kommer i alla möjliga och omöjliga sammanhang att dyka upp. Precis som Martin Timell brukar göra. Ja, jag är på väg till Ulla Lindqvist. Hej! Hej, hej! Får jag knämma ner mina magar och Ulla här? Vad bra! Sådär. Du är käkkirurg. Nej, jag är syster. Du är syster? Jajamän. Ja. Men du skulle vilja vara käkkirurg? Nej, inte så gärna. Jag tittar hellre på. Ni är här 18 stycken. Ja. Från var? Från käkkirurgen på Danderyd. Ja. Vad gör ni där? Ni... Ja, vi som är här är för vi är sköterskor och så har vi en kirurg med oss. Han sitter där bakom. Är det Erik? Det är Erik. Det är Erik. Ja, ja. Erik och 17 brudar. Ja. Okej, ja. Just det. Men ni ställer folk till rätta som har käkproblem. Vad kan det innebära? Olycksfall är det ju mycket. Ja. Och andra... trauman av olika slag i munnen. Ja. Och anledningen till att ni är här är en som Arne ska tala med just nu. Nämligen Arne. Ja. Just det, jag står här med Karin. Det är du som ligger bakom att de här flickorna är här. Ja, det är ju så. Ni tillhör alla den här käkskaran. Ja, precis. När hände det här? Titta här. Precis. Och då, när hände det här? När hände det för dig, det här med käken? Ja, det var 4 månader sedan. Ja. Går man till Försäkringskassan då? Eller? Ja, precis. Ja. Precis. Men nu tycker jag att du kan hålla käften. Jag håller käften här så länge. Martin? Ja, vi undrar också. Nu är det bara så att ni ställer folk till rätta i munnen. Ja. Och nu undrar vi, skulle du vilja ställa ditt hår till rätta? Det är inget fel på det sådär, men skulle du rent principiellt kunna tänka dig att klippa dig här i programmet så får en alldeles ny sommar- och vårfrisyr? Åh, shit. Om du vill det. Ja. Är det någon gesällprov eller? Nej, det är inget gesällprov. Det är det inte alls. Skulle du kunna tänka dig det? Ja. Okej. Finns det någon annan i publiken som skulle kunna tänka sig att skaffa sig en vårfrisyr alldeles nu? Ja, nu tar vi brudar här då. Finns det flera? Ja, här har vi en och här har vi, där uppe har vi en och här har vi en. Då gör vi så här, då, ni fyra och Ulla, kom med mig ner på golvet här. Okej. Okay. Jag trodde aldrig skulle funka. Det är otroligt. Det är otroligt. Folk vill klippa sig direkt sen i det här. Vi sa innan att vi skulle genomföra en liten sak som skulle kräva ett visst mått av mod. Och om ni kommer hit, vad ska ni gå dit bort för? Det är här. Jag står här. Ja, jag sa just det. Okej, okay, har vi någon i publiken som vill klippa? Är
Det fantastiska är att de står kvar. Ja. Hur de skulle löpa ut här, va? Ja, det är så här. Vi kan bara klippa en av er, va? Och vi har en tjej här. Kom hit. My. My som är frisörska. Eller frisör, vad säger man? Ja, frisör säger man. Ja, du är frisör. Ja. Okej. Okay. Här är fyra madamer. Vem av dem vill du klippa? Är alla lika modiga? Alla lika modiga? Ja. Ja. Eller ska vi inte jag svara på? Ja, är alla lika modiga. Jag väljer någon som är jättemodig då. Jag skulle gärna vilja ändra mitt hår. Vad heter du? Annika Ydrestrand. Hej Annika, kom här till mig. Ledsen Ulla. Det blev inget. Men vi tar det där efter programmet. Tack för att ni ville vara med så länge. Och Annika, om du står här. Vi ska nämligen ta en stillbild på dig i kameran där. Om du tittar rätt in i kameran. Det måste vi göra av försäkringstekniska skäl. Nej, det är det. Utan, så att vi ska kunna se före och efter. Ja. Vad bra. Då börjar vi med att tvätta håret. Inte för att du behöver, utan för att man ska göra det av andra orsaker. Så vi ger oss iväg, Arne. Gör det. Ja? Jättebra. Det ska bli mycket intressant. Alltså My Månsson som ska göra ett klipp i direktsändning. En av årets höjdpunkter i Schlagerfestivalen som gick för några veckor sedan, det var en ny, fräsch, väljudande tjejgrupp som heter Cayenne. Här är Cayenne igen. Så att ni vill ha kontakt med oss så kan ni givetvis faxa in till oss som vanligt på 08 663 06 00.
så kan ni få kontakt med oss och ja, skriva om ni vill. Här sitter jag med en tjej som heter Helene Hedman och du är medlem i Klubb Södertull. Ja. Vad är det? Sveriges aktivaste personalförening inom den offentliga sektorn. Ha? Kommun, landsting. Vad gör ni då? Allt. Ja, nu är vi här. Nu är ni här? Ja. Vi åker på massor av resor, fester, ja, studiecirklar, allt. Klubb Södertull är inga festbromsare. Nej, det kan man väl inte säga. Nej. Nej. Hur många är ni? Ja, just nu är vi bara 20 här, men vi är 400-500. Det är den offentliga sektorn nästan. Jo. Ja. Nu ska vi se hur det går för er, för ni ska vara med och tävla i Tyck och Tryck. Och då är det alltså dags för Arne igen. Just det, jag har ju dykt upp i bild här ett par gånger och ni hörde en liten orgel som rullades ut också, en lite buller och bång. Så är det i direktsändningar. Nu ska vi alltså fram med mentometrarna, för nu är det dags för Tyck och Tryck. Och det är stor aktivitet i publiken och nu ska det bli aktivitet i hjärnorna hos er också. Första frågan gäller nämligen en serie som ska få nypremiär i svensk television alldeles strax. Ni ska få se rollfigurerna i denna tv-serie i ett något annorlunda framträdande. Och sen ska ni försöka gissa er till så småningom vilken serie det är. Men titta här först. Riktigt det. Ni får möta dem där igen. Och ni som sitter hemma vid TV-apparaterna tycker kanske att det blev genant enkelt, men ni ska veta att de här i publiken såg inte samma trailer som ni gjorde innan sändningen. De såg ingen trailer alls nämligen. För nu gäller det. I vilken känd svensk tv-serie förekom dessa rollfigurer? Och nu gäller det att tycka och trycka på 10 sekunder här. För 1. Lösa förbindelser. 2. Goda grannar. 3. Lackalänga. Eller 4. Varuhuset. Och ni trycker på stubinen som vanligt och när det smäller, då har ni tryckt färdigt förhoppningsvis. Och så här tryckte ni i den första omgången denna kväll. Ja, en förkrossande majoritet trodde på Varuhuset och rätt svar är Varuhuset som kommer igen på torsdag nästa vecka. Då är det nypremiär. Vi ska se det här. Vi ska givetvis försöka få tag i den som röstade på Lackalänga eller tryckte på det. Nå, Annika, hur känns det så här långt? Det är spännande. Ha? Se hur man får se ut. Ja, vad ska hända? Annika kommer att få bli av med en hel del hår. Men hon kommer inte att förlora på det. Marie Fredriksson, here I come, eller? Nej, inte fullt så kort, men en ganska kort frisyr. Ja. Ha? Och hon kommer att vinna på det, för hon har en ganska tunn och fin hårkvalitet. Så att, det kommer att bli något spännande, tror jag. Jättebra. Mm. Ja, vi ska från den här frisersalongen till en helt annan. Använder du Arimiel Color? Ja. Men du har väl inte mjäll? Nej, men det har du. Vilket shampoo använder du? Fia Macrominus. Såklart. Ja, men det gjorde jag också förr. Men ja, jag vill ju behålla min mjäll och samtidigt bli av med min hårfärg. Varför måste jag välja, tänkte jag. Och då blev jag tipsad om Arimiel Color. Ja, med Arimiel Color så kan du känna dig trygg och säker hela dagen. Och den är också jättebra om du får oväntat besök. Och ja, jag får inte bara betalt för att säga det här, utan jag är även mamma också. Och mina kinkiga barn, de har lärt mig att Arimiel är bra för håret. Tack för det, Arimiel. Sjung med,
Rimjöl. Om du har bestämt dig. Mi och Tore. Och ni vet att Tore kommer tillbaka så småningom, liksom Mi Pettersson. Fördelen med att ha en sån frisyr som jag har, det är att man nästan inte kan få mjäll, om man säger så. Nu gäller det fråga två i det här med tyck och tryck, och det handlar om mjäll och mjällschampo. Vilket av följande ämnen ingår ofta i mjällschampo? Det gäller alltså att ni har läst de här deklarationerna på mjällschampoflaskorna, om ni nu har mjäll, annars ligger ni taskigt till här. Men vilket av följande ämnen ingår ofta i mjällschampo? Det är frågan. Här är alternativen: aromat, acidophilus, zinkpyrition eller vytso. Det är ju nästan latin eller grekiska alltihopa. Men förhoppningsvis är ni så kunniga så att ni klarar av det ändå. Så här tryckte ni. Ja, övervägande flertalet tryckte på alternativ 3. Rätt svar är zinkpyrition, och ni är kvar 103 stycken. Ja. Så får jag lov att presentera en mycket vanlig liten dam som kan agera åt alla håll och er charmera, därför att ni gärna vill om jag bara bjuder till. Men nu vill jag och min väninna få säga hur vi oss har tänkt med honom hinna. Han är väl man och ingen kvinna som som ett djur för att inte ha i bur. Vi vill ha mycket mera skratt, mycket mera skratt i våra hippor, så att när verklighetens natt öden ligger ovanpå allting, ska man vill fungera. Min fantasi vill explodera just nu. Ja, inte det ni ser om ni mig ett finger ger. Vi vill ha mycket mera skratt, mycket mera skratt i våra hippor, så att när verklighetens natt öden ligger ovanpå allting, ska ändå vi som utan knipor se upp och med en mun så här säga att vi har. Vi vill ha
det någon så här, säga att vi har dig kär. Och medans tjejerna klär om till killar så ska vi ha guldlicensfinal. Ni vet att vi tittar på filmer från vårt gigantiska arkiv här på Sveriges Radio. Och man får gissa på det. Det gäller kunskap, ja, tv-kunskap. Och vi har tävlande här, Christer. Ja, hallå. Hej Christer, vad heter du med din Christer? Jag heter Christer Axner. Axel? Axner. Axner? Ja. Ja, vad trevligt för dig. Så du vet vad du heter. Och Elisabeth? Ja, hej. Hej Söderberg. Ja. Christer bor i Nykvarn och Elisabeth bor i Västerås. Ja, stämmer. Och ni kan reglerna? Ja. Ja, det hoppas jag. Ja, det är inte så knepigt här. Ni svarar genom att trycka på er telefon. Och vi har delat in er könsvis, så att säga. Så Mi får Christer och Elisabeth får Tore. Ja. Ja. Okej. Okay. Ja, jätte... Du, Mi Pettersson, du, hallå. Ja, det var bra. Du varit lite tagen bara sådär, va? Ja, just det. Och de står på den platta som betyder att ni har vunnit varsin tv-apparat redan. Och vi ska se om ni kommer ut i biovärlden, stannar kvar med tvn hemma eller kanske kommer jorden runt eller i New York. Vi får se vad det blir. Här tittar vi på den första filmen. Christer och Elisabeth, fråga ett som är värd ett steg. Vem var det som slukade eld och bet sig av sig tungan? Vet ni inte det eller har vi inte kontakt? Hallå? Christer, har du tryckt? Jag vet att det är ett program som heter Släng dig i brunnen. Ja, men nu kanske inte jag frågar efter vad han heter. Han heter ju inte Släng dig i brunnen, här killen. Nej, men han kanske kan göra det. Ni vet inte vad han heter? Nej, kommer inte på. Nej, jag kommer inte ihåg det. Han heter Charlie Häckner. Ja, ja. Det kom ni på? Ja. Då är det fråga två som är värd 3 poäng. Ur vilket program var inslaget hämtat? Släng dig i brunnen. Ja. Det är Elisabeth som är först där. Släng dig i brunnen. Släng dig i brunnen. Jättebra. 3 steg framåt för Tore. Christer, undrar mig inte du hjälpte Elisabeth där. Så att jag läser färdig frågorna först innan du svarar. Fråga 3 som är värd 5 steg. Släng dig i brunnen vimlar av ståuppare. Några av dem är medlemmar i klubben Suck. Vad betyder Suck? Här går det nästan en chans också. De är ståuppare. Stand up. Elisabeth? Stand up comedians. Stand up comedian. S-U-C-K. Du har kommit till SUC. Stand up comedians comedy. Klubben. Klubb. Vad sa du? Stand up comedian club. Ja, det blir rätt för det är stand up comedy klubben så det är alldeles riktigt. Det är 5 steg. Tore, 1, 2, 3, 4, 5. Med viss tvekan. Vi går över till film 2 och där är frågorna lite svårare så titta mycket noga för här kommer filmen. Thank you.
God dag. God dag. Vilket väder vi har. Ja, det är jättefint. Och hur vill min herre ha ordet? Ja, som min bror. Och hur har han det? Jo, tack, han har det bra. Vi går direkt på första frågan, Christer och Elisabeth. Ett steg i den värld. Lasse Åberg var den ena i sketcherna. Vem var den andra? Och där trycker Elisabeth först igen. Klasse Möllberg. Klasse Möllberg, ett steg, och du är i Köpenhamn. Köpenhamn för två personer en weekend. Fråga två som är tre steg. I Trasan och Banane så uppträder Klasse och Lasse som två byfånar som sitter på en gärdsgård. Den ena byfånen kallar sig Pulver. Vad kallar sig den andra? Och det är Christer. Nico. Bra! Det trodde inte jag du skulle... Bra! Tre steg för mig. En, två, tre. Ja, det är jag aldrig. Jag fick se frågan. Jag klarar aldrig det. Ja, trean. I programmet Sköna söndag så hade Klasse Möllberg ett stående eget inslag. Vad hette det? Inslaget i Sköna söndag. Och där trycker Elisabeth först och svarar... Klasse Kock. Förlåt? Klasse Kock. Klasse Kock, det var fel, och då går frågan över till Christer. Det var den här hemliga Arne. Nej, inte den farliga. Nej. Det var ju inte det. Det var Klasses frukostklubb. Ja. Men det var ju bra chanser båda två. Det var ju nära, synd mig. Men det i alla fall blivit så här. Att Elisabeth har kommit till en weekend i Köpenhamn för två personer. Vet du vem du ska åka med? Nej, det får vi se. Ja, nu sitter vänkretsen hemma och hoppas. Ja, ta med någon som du har mycket roligt med. Och Christer, ja. Vem ska du dela resväskorna med? Ja, jag kan dela med många. Ja, det är många som vill göra det. Grattis i alla fall till båda två, och varsin tv-apparat har ni alltså vunnit. Och tack Tore, tack Mi. Och i och med att finalen är avklarad så går det alldeles utmärkt att ringa till Guldlicensslussen igen, nummer 0718 80 000. Så får ni se om ni kan komma med i nästa veckas final och eventuellt då komma jorden runt. Jag har i det här programmet skojat en hel del om Arnes hår, eller då bristen på detsamma. Och det har väl i vissa fall gått till överdrift, och vissa har också faxat in till oss och sagt att vi skulle vilja se lite förändring. Och Arne, kom in. Ja. Du skulle få vara med om förändring, ser du. Är det överraskningar på gång? Ja, det är lite. Titta här för att se. Titta. Där har du dig i min frisyr. Det var inte vackert, du. Vi har tagit datan till igen. Oj, oj, oj. Och... nu ska vi över till det som är lite oroande. Vad blir det nu då? Ja, this is the future. Nej, men du ska få se hur jag ser ut i din frisyr. Det kommer mindre alltså. Ja, titta nu. Där är jag i min. Och så har jag liksom... Ja, där ser du. Spelar du biljard också, eller bara... och det är ganska fantastiskt här egentligen då, om man byter frisyr på folk sådär, så blir du och jag väldigt lika, liksom, det blir mödd och tödd då. Vänta, ska jag se om vi sätter ihop det här för sig. Tjena brorsan. Ja, nu vill vi tala om också för er som ser här att detta är inte verkligheten. Väntar du? Ja, över till Arne och verkligheten. Det är mer frågor om det här. Ja, jag har här. Man kan nämligen sätta hår på de här två konstiga människorna igen. Ja. En av dem har ju inte, men en av dem hade nyss. Och då ser de ut på det här viset. Och då blir det faktiskt en tyck- och tryckfråga av det. Ja, inte mer. Nu blir det en tyck- och tryckfråga av det hela nämligen. Till vilket känt artistpar hör de här frisyrerna som vi så lämpligt fick helt plötsligt? Ett för Sylvester Stallone och Brigitte Nielsen. Två för Per Gessle och Marie Fredriksson. Tre för Malin Berghagen och Tommy Nilsson. Och fyra för Dave Stewart och Annie Lennox. Där small det till. Han är med och trycka nu då. Var ni med? Det var ni. Inte alla.
Nej, det var några som missade där. Men de flesta hann med, det ser jag. Vi var 63 stycken alldeles nyss och nu blev det, vad blir det? 56 stycken som hann med att trycka. 7 försvann på vägen. Och ja, så här ser de ut som skulle ha håret. Egentligen. Ja, inte så där. Det ska, kan komma rätt människor till håret så småningom. Så där, ja. Så då. De flesta av er hade alltså rätt. Jag tror att ni var 52 stycken som hade rätt. Jajamensan, så var det. Och vi håller på att plocka fram 3 stycken ur publiken som så småningom ska gå till tyck- och tryckfinal. Och de har varit duktiga här ikväll, som ni har märkt. 52 stycken har vi nämligen kvar nu när vi är framme vid fråga 5. Som handlar om det här med att uthärda smärta. För att uthärda smärta har kroppen faktiskt funnit på, eller har, ett eget morfin. Vad kallas detta människokroppens eget morfin? Som vanligt 4 alternativ, de kommer här och ni har som vanligt stubinen på er. Celluliter, enzymer, endorfiner eller traminer. Vi känner ju igen alla orden på lite annorlunda sätt. Det gäller bara att snabbt placera in rätt ord till rätt svar. Och det blir, ja, det blir 14 stycken som försvinner. För rätt svar är nämligen endorfiner. 35 stycken är kvar. Den som trycker, eller de som trycker på traminer, bör ju hamna på Systembolaget istället, för det är ett vitt vin. Men det kan ju också vara smärtlindrande på sitt sätt. Nu så är vi framme vid självaste sista frågan i tyck och tryck. Så nu är det på det sättet att ni 35 som är kvar ska svara inte bara rätt utan också snabbt. För de 3 som svarar rätt snabbast går nu till final. Där man kan vinna fina saker, pengar och annat som ni vet. Nu gäller det. Men först ska vi kolla Bellman. Tänk att leva i folks medvetande 200 år efter sin död. Då är man en hit, då är man mycket speciell. Och något annat som också är märkligt, det är att småbarn så ofta kan berätta Bellman-historier. Åtminstone kunde jag det när jag var liten. Undrar om ungarna kan det nu också. Det kanske vi skulle ta reda på. Det gör vi. Kom, vi sticker till Södermalm i Stockholm och letar rätt på några ungar. Vi drar. Sådär, då var vi framme. Hallå. Vi undrar om det finns några barn som kan berätta Bellman-historien här. Det var en gång en tysk och kommisk och en Bellman. Så skulle vi se vem som kunde sparka högst. Då sa tysken, jag sparkade över en fotboll i 2-våningshus. Det fick jag bromsmedalj för. Då sa rysken, jag sparkade över en stenhård fotboll över 4-våningshus. Det fick jag silverbindel. Och så Bellman, jag sparkade av en tegelsten i en skyskrapa och det fick jag ont. Och så frågade de andra, vad fick du för det då? Ont i foten. Det var en gång en tysk om Bellman. Som... Vad var nu igen då? Det var en gång en Bellman och en tysk. Och en tysk som skulle tävla den som kunde pussas längst. Och tysken pussades 1 minut och rysken 2 minuter. Och Bellman sa, hur länge ska man vänta tills man får den? Bellman satt och käkade macka. Och så kom den på mackan. Då sa han, nums, en snoppmacka. Nums, en snoppmacka. Mer. Ja! Ja, till en mer seriös Bellman ska vi nu övergå. För frågan gäller nämligen, vad erhöll Bellman för befattning som kunglig sekreterare? Eller var gjorde han det någonstans? På ett av dessa verk. Och det gäller att trycka snabbt. 1. Vid Socialstyrelsen. 2. Vid Tobaksbolaget. 3. Vid Nummerlotteriet eller vid Vin- och Spritcentralen blev han kunglig sekreterare. De 3 som hade rätt först kommer att gå till tyck- och tryckfinal. Och nu ska vi till att börja med se hur ni tryckte.
Ja. Jämt mellan de två sista alternativen. Ett av dem är faktiskt rätt och det är alternativ nummer 3. Nummerlotteriet. Och då ska vi se vilka tre det är som går till final. Iris Karlsson, Katarina Agerlöf och Maria Skröder. Tre tjejer. Iris Karlsson, Katarina Agerlöf, Maria Skröder. Välkomna ner. Under tiden som ni tar er ner till mig och till tyck- och tryckfinalen så ska vi få träffa Tore Skogman igen nu tillsammans med Mi Pettersson. Alla är vi barn, stora och små. Alla är vi barn under samma himmel. Alla är vi barn, stora och små. Under samma himmel lever vi. Alla är vi barn, stora och små. Alla är vi barn under samma himmel. Alla är vi barn, stora och små. Under samma himmel lever vi. I naturkraftens händer är vi barn hela livet. I naturkraftens händer kan man ingenting ta för givet. Alla är vi barn, stora och små. Alla är vi barn under samma himmel. Alla är vi barn, stora och små. Under samma himmel lever vi. Alla är vi barn, stora och små. Över världen när från barnen vi glider. Det går skam över världen när man ser alla barn som lider. Alla är vi barn, stora och små. Alla är vi barn, samma himmel. Alla är vi barn, stora och små. Under samma himmel lever vi. Nu får Tore inte vara med. Adjö. Adjö. Av den enkla anledningen att jag undrar, alltså du är skådespelerska, varför sjunger du med Tore? Jo, för att jag träffade Tore under, jag var med i en revy som heter Mulliga vitaminer. Eller Villiga och då mutationer. Villiga mutationer, ja. Mm. Mulliga vitaminer. Och då häcklade jag Tore i en parodi på Plättlaggen. Och det tyckte han var så roligt, så en kväll så kom han och tittade på föreställningen och då brukar vi köra lite sådär att ja, men ikväll är den och den här och sådär, bara för att skulle kännas lite roligare. Och då sa de till mig, ja ikväll är Tore Skogman här. Mm, jättekul, sa jag. Och så satt han där. Och så skulle jag köra den här parodin och jag har aldrig sjungit så fort i hela mitt liv. Och jag... Det finns en mer fysisk version av hur det här verkligen gick till. Du kanske ska visa vad det var du gjorde och Tore satt där med sin fru dessutom, va? Det kommer jag inte ihåg, men det var alltså en sexversion av Plättlaggen. Ja, vi ska nu få se sexversionen av Plättlaggen. Ja, det gör du som du vill. Ut i lagen ligger plättarna nu. Mm. Och så fortsätter. Jättesexigt. Känner man sig då när man gör parodi på någon och någon sitter där och tittar så här? Vad gör man då? Men Tore, han är en sån snäll och trevlig person. Så han tål ju skoj. Ingenting är ju så allvarligt så det inte går att skämtas om. Och så elakt var det inte. Och sen har ni börjat jobba ihop. Ja, så frågade han om jag ville vara med på Allsång på Skansen som handlade om Tore, så bara var Tore låta. Då klädde jag ut mig till Tore utan att han visste om det och kallade mig Tora Skogman. Och gjorde gläs mellan tänderna och rött hår, hade blågul kort klänning och sjöng ramtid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 
För några år sedan så fanns det en tävling på radio som Tore hade då, där man skulle säga det här ramtill och så vidare. Och jag kan inte påminna mig att det var någon som överhuvudtaget kunde det där och inte i den hastigheten. Men det är lite tungvrickning. Hur har du gjort det där? Det är surströmmingspolka. Ja. Lite snabbare nu då, så jättesnabbt. Ramtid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 
Det är bara övning. Ja. Så nu ska vi göra en CD tillsammans, Tor och jag. Och ja, fortsätta sjunga. Toremi kanske? Toremi och... Nej, Solala heter den. Toremi, apropå det. Över till Arne Hegerfors. Ja, precis. Det ska vara ett alldeles utomordentligt namn på en skiva, Toremi. Nu är det tyck- och tryckfinal och det är ju som vi sa redan i början på programmet på det viset att det är damerna, tjejerna som dominerar idag och det är det verkligen här också vid pulten. Välkomna Iris, Katarina och Maria. Ni var precis lika snabba, 9,99 stod det på skylten där borta så att ni kanske är oerhört jämna också nu när vi kommer till själva finalen. Ni har vunnit varsin CD redan. Oavsett hur det går. Frågorna finns där. Jag kommer att ställa dem till er också. Ni kan ta dem därifrån om ni vill och titta på dem redan. Ni kan ta hjälp via telefonen. Och vill ni hjälpa Iris så ringer ni 0718 11011. Vill ni hjälpa Katarina som står här i mitten så ringer ni 0718 11012. Och vill ni hjälpa Maria längst bort så ringer ni 0718 11013. De har fått börja här redan. Nu ska jag ställa frågorna så att ni kan hjälpa till där hemma och ringa till vem ni nu vill hjälpa. För då kan ni också vinna pengar, det vet ni, för en av dem hamnar ju i buren. Hur många segrar erövrade Björn Borg i Grand Slam-turneringar? Det var fråga nummer ett. Hur många korsförtecken har Fis Dur? I fråga nummer två. Jag vet inte om ni får springa och fråga orkestern. Det kanske ni får. Hur många meter är en nautisk mil i sista frågan? Och så ska ni lägga ihop siffrorna och komma fram till en slutsumma. Och det är slutsumman som är viktig. Två minuter har ni på er och ni har redan haft några sekunder extra. Och ni står här och räknar ordentligt, ser jag. Och det är slutsumman jag är intresserad av. Och det är faktiskt när jag tittar ner här en del som kan en del. Om det här med tennis, det märker jag, för att när det gäller Björn Borgs Grand Slam-segrar så är det exakt rätt siffra på en av damerna redan där. Och så gäller det att de får hjälp med de andra siffrorna. Du har kommit fram till 150, det är inte rätt. Hur många meter är en nautisk mil? Ja, du, det är inte heller rätt. Du fick en slutsiffra i telefon, det kan man ju få. Det var ingen som ville tala med dig trots att de ringde. Ja. Vi vet ju inte riktigt vilka det är som ringer och varför, men vi hoppas att de ringer för att de vill hjälpa er. Hallå. Ingen som sa något till dig heller? Nej. Försök en gång till, får vi se. Mycket tjuvringningar på gång tydligen. Ja, det har gått en minut snart. Och vi har fått ett svar och det var mil ifrån, om man säger så. Hur många meter är en nautisk mil? Det är ganska många meter kan jag tala om, så att det gäller att komma upp ordentligt. Björn Borgs Grand Slam-segrar har ni kommit fram till. Många av er. Hur många meter är en nautisk mil? Det är tydligen den stora svårigheten. Men nu är det någon som har ringt till Maria här och givit något sorts svar. Det gäller att plussa på också. Du har kommit fram till siffran 1195, det stämmer inte. Men det närmar sig, det kan jag säga, för att nu är vi uppe på rätt tusental. Slutsumman är alltså det viktiga. Du kom till 1869 och det är rätt! Ja. Jajamän, Iris! Ja. 1869. Martin tar hand om dig, Iris. Så ska jag under tiden dra de rätta svaren för er alla. Tack så mycket, ni får varsin CD. Tack så mycket för hjälpen. Hur många segrar erövrade Björn Borg i Grand Slam-turneringar? Det var 11, 5 Wimbledon, 6 Paris. Hur många korsförtecken har Fis Dur? 6. Och hur många meter är en nautisk mil? Det skulle vara 1852, slutsumma 1869. Iris ska in i buren och plocka sedlar. Iris är inne i buren och Iris var alltså en av de tjejerna som ville klippa sig förut. Och det blev ju inget då. Sen, nej. Hon gör ett riktigt klipp nu för att det är faktiskt ingen som hjälper henne vad jag vet. För vi jo då, det kan ni göra på. Vad bra! Jättebra! Du kan inte tro att man får behålla alla pengarna heller. Härligt! Va? Då ska vi se. Jag skulle vilja säga att du räddade mig där, för jag hade alldeles glömt av att vi skulle ha tag på honom i telefon också. Vad heter du? Peter Eklund. Peter heter du? Ja. Och är från? Årsta.
Åsa. Årsta utanför Stockholm. Ja. Janne Sov, Stockholm. Ja, ja. Åsa ligger i Halland, Årsta ligger utanför Stockholm. Årsta, just det. Vad hjälpte du henne med alltihopa, eller? Ja, jag hjälpte henne med slutsiffran, allting. Allting, ja. Ja. Hur kunde du det där med nautiska mil? Herregud, en sjöman. Du är sjöman. Man har varit på sjön och egen båt tidigare, så nu måste man veta vad det är för något. Ja, det är klart. Ja, okej. Väl annars. Nu ska du få svara på ytterligare frågor här, nämligen. Så tjänar du pengar och sekunder åt dig och Iris. Ja. Bra, då sätter vi igång. Kör igång buren, du har 20 sekunder av egen kraft och kan få 40 till. Kan vi få igång den här buren? Där kommer den. Där kommer det. Och där kommer sedlarna. Och nu, Peder, du hör mig. Ja, dåligt, ja. Ja, men jag ropar till här. I vilken racketsport tog Sverige i veckan sitt första EM-guld på damsidan? Bordtennis, såklart. Jajamän, 20 sekunder fick du där extra. Och mera pengar därmed. Sveriges internationellt mest kända skådespelare blir 65 år nu i helgen. Vad heter han? Max von Sydow. Ja, det måste det vara. Max von Sydow. Bra, Peter. Jättebra. Det är 60 sekunder. Nu kan du bli mycket pengar. Iris klockar åt dig. Ja, du får hälften av stålarna. 9, 8, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 9. Ja, gäller att plocka på så de stoppar in dem på ett visst ställe där. Ja. Jag hoppas det finns mycket utrymme. Hon ser nästan ut som hon är havande när hon kommer ut i varje fall. Ja, det. Den är kollad. Ja, du ska väga där borta. Inte dig utan pengarna. Jag, om jag fäster din mikrofon så, Peter, så tar du ut pengar du får, Peter. Så tar du ut vad du har under blusen. Ja. Inte allt. Var lugn. Det är byst med stålar där. Ja, precis. Vad sa jag nu? Jag säger inte det. Ha det bra, Peter. Det blir mycket pengar för dig. Ja. Oj. Det är en bra penningpung där. Va? Ja, det är en bra penningpung. Hon har inte det. Oj. Det. Hon får punga ut med pengar här istället till dig. Hon ska dela med dig. Det kommer mera. Det lönar sig åt dig. Ja, då stoppar. Har vi någonting till? Ja, det är bra. Har du med dig hemifrån också? Ja. Nu är det slut, tror jag. Sådär. Vad blev jag det? Jag letar på det. Ja, okej. Nej, det är slut. Okej. Okay. Det blev faktiskt 5000 pix. 2500 kronor till Årsta. 2500 kronor till dig. Ja, det är fina. Du får uppdrag av Martin. Jajamensan. Ja. Vi ska nämligen ut på lite äventyr. Aha. Eller vi, du ska få göra det ensam. Det har varit lite cirkus här idag, eller hur? I programmet och tidigare så har ryska stadscirkusen varit här. Mm-hmm. Det är det som är barnblocket och nu tänkte vi att du skulle förädla detta. Vi ska nämligen via satellit ta oss 72 000 kilometer rakt upp till en satellit. Det här är faktiskt alldeles sant. Ner igen och då hamnar man, tro det eller ej, men på Boulevardteatern där Jycklagruppen håller till. Ska vi se om vi har dem i bild? De där. Jaha. Ser du? Ikväll. Hur är det som är där? Välkomna. Här är vi. Ja, hej. Kan ni höra oss, kamrater? Hej. Kan de höra oss? Ja. Titta på mig bara. Nu ska vi se. Okej, du har nämligen olika uppdrag här av olika svårighetsgrad. Så också över till Boulevardteatern och titta till Jycklargruppen och det här som Iris skulle göra, nämligen uppdraget. Vi tar oss till Boulevardteatern via den där satelliten. Har du gjort det här förut? Ja, du har inte gjort det. Jag håller på att instruera. Man har ju tre bollar och två händer. Ja. Och det är alltså det som är krångligt. Fler bollar än händer. Och då kan man fuska istället. Ja, det kan man göra. Ja. Fuska och göra lite under benet. Det här kan man göra, det här. Ja. Det är norsk jonglering. Ja. Fast det är inga poäng. Nej, det är inga poäng. Och så, den här strandraggan, vill du prova den? Ska jag hålla i dig då? Nej. Vänta, kan du komma här? Så om du lägger den här. Så. Så. Du vet hur strandraggan är då? Om du går ner, om du tar tag i hennes ben här. Så. Jag kan hålla med så. Och sen så går du ner med axlarna till hennes händer så här. Och så ska rumpan, upp i rumpan i luften. Jag håller i. Jo, upp i rumpan och ben i luften. Jag håller i den. Och ett, två och hopp. Men här man ett, två och härligt. Härligt.
Men vågar du verkligen det? Jag ska göra det. Du tror att du vågar det? Jag tror att jag... Okej. Jag satsar på det. Men då ska vi börja på det. Vi ser här. Jag ska bara hämta mina grejer här. Du får börja med vatten först. Om du tar en klump med vatten. Ja. Och sen så ska du då spruta det här som om det vore eld. Bara för att... Ja, så sprutar du ut det rakt ut så här. Ja, något sånt där. Fast du måste göra lite bättre om du ska, annars blir det farligt här. För att när man jobbar med eld, alltså det, då måste man ta det jävligt lugnt. Ursäkta, jättelugnt med det. Ja, det är fint. Det kanske går det där. Vi får se, vi har ju en stund på oss att göra det. Så att, ja, jag tror du grejer det. Ja, jag tror det. Du verkar en sån tjej. Ja. Jag hoppas det. Jag hoppas du är med på. Ja. Ja, det hoppas vi också. Det såg bra ut det där, Iris. Iris håller på och spottar upp sig. Alltså, hon var en av de tre finalisterna i Tyck och Tryck. En annan fick faktiskt långt innan hon visste, eller någon visste, att hon skulle ta sig till final ett fax här. Katarina Agerlöf nämligen, som har vunnit en CD. Så här står det. Nu när Kattis till stora staden får fara och med i det kommer mera får vara. Hoppas vi att hon en liten hälsning har till oss jobbarkompisar som här är kvar. Vinka åt oss alla nu. Kan du göra det? Då fick hon det. Det kunde du ju, som det står här. En intervju vill hon gärna ha, för hon tycker hon pratar bra. Har du någonting att säga, Katarina? Nej, det har jag inte. Vad tycker du om programmet så här långt? Bra. Vad tycker du om Iris? Har du velat byta plats med henne? Nej. Oh, nej. Du är glad att du inte vann i Tyck och Tryck-finalen. Ja. Se, det blir bra. CD blir bra. Ja. Jag förstod att det hade hänt någonting, för det började flittra så här runt omkring. Jag tänkte, är det någonting, är det gylfen eller vad är det? Men det var du. Jag har gycklargruppen. Ja, vi skickade iväg Iris där till Boulevardteatern och skulle se då vad hon skulle åstadkomma. Skulle det bli 1-2 eller det värsta som kunde hända? Strandvägen redan då och spottade vatten till att börja med. Ja, det är bra början. Så vi ger oss iväg till Boulevardteatern för att se. Ladies and gentlemen, mina damer och herrar, alla barn, hjärtligt välkomna hit till Boulevardteaterns Unplugged. Det är min stor ära för att presentera en artist, en världsartist. Och till vilken artist som helst, det här är en av de mest sinnligt sensibla. Mångfaldigt omfångsrika. Ekvilibristiskt virtuosa. Älskaren Iris! Iris? Ja? Det var modigt. Tycker du det? Jajamensan. Gör jag varje dag. Ja, det är lite olika där vad man har för intressen. Jag menar det. Det är lite fördröjning i ljudet, men det beror alltså på att vi går alltså via satellit. Det är lite fånigt där, 72 000 kilometer upp i luften och sen ner till Iris. Ja. Ja. Iris, här har vi en tavla.
Ja. Och du har ju gjort det mycket förtjänt av 60 poäng och 2 stycken tryck. Det kan bli fax som finast plus alla pengar och allting annat du har vunnit här. Så var väljer du? 2 tryck? 1, 2, 3 eller 4? 2 gånger får du välja. 2 och 4. 2 och 4 är ett bra val, för nu vet jag var de sitter. Bra. Du är uppe 70. Du har vunnit telefonen. Och så blir det 4 och... Det är väl bra? Det är väl bra? Iris, du har alltså vunnit CD-spelaren Pengarna och nu har du också gjort det förtjänt av faxen. Iris, ja. Om du sen kommer hit så ska du få en ren tröja och någonting som gör att det inte brinner i munnen på dig. Ja, vad fint då. Ja, välkommen tillbaka och gratulera så mycket som möjligt till den där segern. Och ta gärna med dig och gör om det här om du har någon anhörig som vill veta hur det går till. Tack Iris och tack Gycklargruppen. Tack så mycket. Bra. Jag vann honom en hel del. Hon vann CD, 2500 kronor och så den där faxen. Ja. Mycket, mycket bra. Ja, det gjorde hon sig förtjänt av. Ja, vi har haft en väldigt flyt här på högtrycket med folk som är duktiga och ger sig iväg. Vågar. Konferensier och det är eldsprutare, det är inte slukare, sprutare. Nej, sprutare, eldsprutare var hon. Ja. Det var hon bra tycker jag. Nästa vecka? Nästa vecka så blir det Roxette, det blir Jennifer Brown, det blir flamenco och naturligtvis redan nu i nästa vecka så har Slussen öppnat på nummer 12-18 80 000. Det går alldeles bra att ringa. Sidan 637, är det någonting med den i text-tv? Nej, faktiskt inte. Jo, det är faktiskt så att där står de som har vunnit tv-apparater. Så har ni ringt in till Guldlicens Slussen rätt men inte kommit fram till finalen så kan ni titta på 637 i text-tv om ni har vunnit en tv-apparat. Mm. Är det någonting vi har glömt i övrigt? Ja, vi har väl inte sagt adjö till publiken. Nej, det har vi inte gjort. Nej, det kommer mer alltså nästa vecka. Ja, klockan 18.15 nästa lördag så är det datumet det är då. Alldeles rätt. Ja. 16 eller något sånt där. Tack för ikväll, sitt inte i drag och ha det så bra. Vi ses nästa vecka. Hej då. Hej. Välkomna tillbaka nästa lördag. Tänk att vi kommer ihåg så jag har sett det. Nu flyr Cicciolina från sin förre man. He boom boom me. He yes. Physically abused. Physically boom boom.